Perfetto, vedi che cazzo va? E... Oh, dai, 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 aspetta. Inte bara barnen här nu och sen de fulla, utan alla kan vara med på det här. Det blir inte pinsamt för någon. Okej, då kör vi! En, två, tre! Jag ska fortsätta! Kan man få? Ja! Jag fick ett fot längst fram! Helt otroligt! Nu ska vi se. Nu ska vi fråga henne. Matilda, vilket kort var det som du plockade upp för hoven? En åtta, ja. Det räcker inte så. Hela idén är att du ska komma ihåg det. Uppsala. Ja. Nej, jag vet inte. Det är du som ska berätta. Det var trött. Var det trött eller svart? Du sa förut att det var trött. Ja, vad härmar du en kanin eller vad du på med? Tror att de tänker med sig. Försöker du få längre hår nu? Nej. Okej, vi frågar någon om det är någon som kommer ihåg. En åtta? En rött? Ruten! Hur fan såg du det? Huken! Huken! Okej, var det ruten åtta? Perfekt, då kollar vi vad som sitter längst fram på svärdet.